fan händer med termosen sen då? Du kan inte ha... Jag stoppar ner. Det ska jag ganska länge. Det är fint. Nej, bara det är ett kolamin. Ja, det är ett riktigt kolamin. Det kan du ha det i vad heter det? Pokalsamlingen. Jag är inte här precis. Den pokaljakten och allt. Vad står det idag? Jag fick ju ingen betalning. Lämna regissörstolen. Är det en film nu eller? Nu kan vi skärpa en gång lite. Bara representativa. Det går inte. Det går inte. Representativa. Ja, duscha. Ja, duscha. Ja, duscha. Ja, duscha. Ja, vad fan.